Electrical Storm, och vi har kört en sändning på nummer 5, Helios US, som kommer att köras av Emilia Leo. Distansen, den är 2140 meter och autostart. Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Och ekipagen, de 10 bakom startbilen, lopp 6, har 100 meter kvar till start. Och ekipagen, de är iväg. Invändigt 2, Tarabuso Jet. Här kommer 7, AD Gallia. 7, AD Gallia till ledningen för 2, Tarabuso Jet. Utvändigt 4, Ryan Kronos. Med där på innen ett Da Vinci Book och 53 Under the Counter. Ner i kön 5 Helios. Ur svängen med 7 AD Gallien främst i ryggen. 2 Tarabuso Jet. Tredje inner ett Da Vinci Book. Här kommer 9 Yang Da Vinci. Upp till 500-ringen. 500 kilometer tiden är 16. 7 AD Gallia, nu med 9 Yang Da Vinci på utsidan, bjuder rygg till 4 Ryan Kronos som då finns som 2 i andra spår. Tredje ytter nu för 3 Under the Counter. I ledarryggen där sitter 2 Tarabuso Jet, tredje inner 1 Da Vinci Book. Fjärde ytter 6 Casanova Sisu, invändigt som 4 10 Patos OM, längst bak 11 Vakira, 5 Helios. Niklas Westerholm anför med egen tränat i form av 7 AD Gallia. De har travat kilometern på 16,5, leder här med ett drygt varv till mål. Sällskap av utvändige 9 Yang Da Vinci. När vi nu är ute på slutrundan, paret bakom 2 Tarabuso Jet, 4 Ryan Kronos som i sin tur följs av 3 Under the Counter, bakom Under the Counter 6 Casanova Sisu. På innen ett Da Vinci Book och 10 Patos OM. Vi är ute på långsidan, 7 AD Gallia, utvändigt 9 Yang Da Vinci, tredje 2 Tarabuso Jet. Utvändigt sedan 4 Ryan Kronos, 3 Under the Counter. När vi nu har dem här med halvvarvet till mål, första 5 på slutrundan, 1:15. Här provar 3 Under the Counter en bit ut. Halv längd till godo för invändige 7 AD Gallia. 9 Yang Da Vinci finns på utsidan längre ut i banan. 3 Under the Counter. Han har dock en liten lucka just nu, ledande 7 AD Gallia. 7 AD Gallia har lämnat 9 Yang Da Vinci en bit bakom här med dryga 100-ringen till mål. Nummer 7 AD Gallia. Fyra, här segrade nummer 7 AD Gallia och Niklas Westerholm. 2 nummer 3 Under the Counter och 3 nummer 9 Yang Da Vinci.
Ordningsföljden 7, 3 och 9. Arigallia är uppförd och ägs av Hooligan Stable AB. Niklas Westerholm tränar och körde till segern. Segertiden 15:01. Hederspris till segrande hästs ägare. Och Niklas Westerholm, numera Bergsåkers tränare, Kai Närinen, räcker ut högerhanden och gratulerar Niklas till segern. Och Adegalia, det är en sån här tjej som man kan lita på det. Ja, precis. Och i de här sammanhangen har hon alltid skött sig väldigt bra. Och ja, det känns jätteskönt att kunna ge hon såna här lopp. Och hon har tävlat tufft hela året, så det tackar hon bara för. Runt 14 sista varvet och underkant 12 sista fem, var hon som du ville ha henne idag? Ja, men det var hon. Det var liksom, allting var lagomt och nu känns det som att vi kan börja starta lite på V75 igen, och det känns inte som att vi behöver vintervila än så länge. Jag tycker hon känns så fräsch och fin och pigg och glad, så att allting är bara toppen. Hade du annars några tankar på att ställa av henne för några veckor sedan? Ja, lite hade man väl kanske efter videoskramfinalen om man skulle ha pausat lite grann då. Men det var mer andra saker som orsakade, då tyckte jag att hon var lite sämre än att det var hennes fel. Va? Så att, ja, nu känns det så fint, så jag tycker inte det är dumt att ställa av och nu att hon får tävla på, och det är väldigt fina lopp åt henne nu framöver. Har du några hästar kvar här nere? Ja, just nu är det en 15 hästar kvar då, så att vi tar det väl lite efter sommar nu, och Adegalia står ju kvar här nere och tävlar bra, så att jag tycker att det finns ingen anledning att flytta på henne nu, va? Så att vi tar det lite efter sommar, och de kommer att vara kvar här efter lite hur det blir både med personal och boxare uppe över i alla fall, men 10-15 stycken kommer att vara kvar här ett tag. Får du med dig mycket personal? Ja, det har fått med det antal som vi sa från början då. Sen vill vi passa på att hitta lite nytt både på hästägarsidan och personalsidan uppe över. Så det känns bara inspirerande på det viset också. Lycka till! Tack så mycket! Segerreferering får vi av Adegalia och Niklas Westerholm.